Hallå och välkomna till Allsvenskans femte omgång och ja, det är en full omgång den här gången så att alla lag spelar. Jag möter Brommapojkarna och Djurgården möter Helsingborg, Malmö möter Göteborg så det är ja, och Norrköping är uppe i topp där också. 7 poäng möter Hammarby så det är toppmatchen nu för många lag. Jag mötte Brommapojkarna som ligger på 14:e plats. Ja, det är väl bara att dra igång, tänkte jag. Ska se hur det ser ut med... just det, vi ska ändra den grejen innan vi gör någonting. Och det är här. Fasta. Inkast. Offensiva. Arbeta in bollen, tack. Ska vi köra defensiv också så inte något långa där också. Ja, yes. Så, nu kan vi slappna av. För jag antar att det sparas nu. När jag... gör den där, se, offensiva. Ja, den är den. Skönt, då kan vi släppa det här nu så det inte blir något fel. De är slitna alltså spelarna, riktigt slitna. Får spela mycket i dem. Telela har väl inte varit så där jättebra, men han är ju duktig men han är ju inte glad på mig. Han vill ju lämna såklart. Så att överflödig i truppen, okej. Okay. Ja. Återigen tror jag kör med samma startelva faktiskt. Det får nog bli så. Vill jag säga vi är lite bättre och bättre där nu. Det är skönt. Ja, varken Perez eller Santoy har ju varit så jättebra. Men jag hoppas på att det ska ändra sig. Vi kör samma igen. Så jag vet som Toyas inte med här i alla fall längre. Hans negativitet där med. Så. Brommapojkarna då, de kör med en anfallare, Pontus Johansson, 2 mål på en match och 4 inhopp. Ska vi kolla på honom lite extra då för att se vad han... 1,79. Yes, vi ska i alla fall ta som vanligt yttermittfältarna. För att ta bort dem i matchen. Där de minskar risken för att... ska bli någonting... jag ska se. Yes, bortamatch då. Henrik Pedersen är manager i Brommapojkarna. Vi ser vad här. Vi behöver göra betydligt bättre matcher för vi har vunnit 2 matcher visserligen nu med nollan då, men det känns, jag tror mycket det här ligger det här med att vi inte kan träna också. Som gör att det är tufft. Men vi har ju 2 raka nollor i alla fall. Det är skönt. Langfeldt, Santoya, Karblad, Rundqvist, Dieng, Telela, Jarnvik. Fin passning till Langfeldt. Langfeldt är ju duktig också. Santoya, Jarnvik, Perez. Perez!
räddning målvakten. Här är Dersen. Ja, hörna för Motala efter 3 minuter. Langfelt, Skogmoen. Ah! Inkast. Hilches. Slås bort. Den borde vi ta. Den är våran. Ingen fara. Ta lugnt, grabbar. Tolela. Dieng. Hilches. Akta! Slarvigt tycker jag det. Bra, vi är tillbaka bollen. Karblad. Ah! Kom igen nu! Han kommer upp på kanten där. Inte bra. Måste ta bort. Uff. Ja, deras ytterbacka löper upp i alla fall. Det såg vi. Friberg och Sylla. Men vi måste ta yttermittfältarna. Frispack bra med pojkarna. Press till Vilches. Det är ju många framåt nu. Jättekontring, kom igen. Utnyttja det här nu då. Åh, Perez! Oh! Där har vi skillnaden mellan Perez i hög form och Perez i låg form som han är nu. I hög form så har han aldrig missat den här. Skogmoen. Hörna igen. Hellre att han vänder sig åt andra hållet när han ska nästan slå inlägg. Men det är väl att han är vänsterfot troligtvis. Men det är bättre att slå tillbaka bollen. Sådär ja. Och sen inlägg. Minuter 0-0. Vilches. Dieng. Just där, jag glömde ändra det också. Han är i Libero nu. Så. Skiter vi i Libero-rollen för ett tag. Se hur vi spelar utan Libero. Press. Många spelar omkring sig men lyckas lösa det där bra ändå. Åh, Janvik! Kom igen Janvik, du har bra skott! Såg ni den vikningen han gör, Janvik? Alltså han är ju magnifik. Vilket mål han gör. Perez gjorde fantastiskt där också. Tog tag i bollen och löpte runt och behöll bollen och passade Janvik som fick med sig bollen i farten också där. Men kolla vikningen där han gör. Ah, den är läcker. Den är läcker. Den där är läcker. Det var ju Libero, yes. Ja. Den var väldigt vacker faktiskt. Mycket, mycket, mycket fin. Otroligt fin. Trettio minuter och 1-0 för Motala. Skogmoen. Oh, det där är rött kort! Det där är rött kort! Utan tvekan rött kort. Hur fullt som helst. Det var yttermittfältarna var det. Eller ena yttermittfältarna var det. Så tar vi bort
täckningen på dem. Som att de inte spelar. De spelar mer centralt nu. Och går jag in med ytterbackarna, då kommer deras ytterbackar komma in. Ja, det där var riktigt fult. Riktigt, riktigt fult. Skogmoen. Snyggt. Åh. Jarnvik. Langfeldt. Vilches. Jarnvik har ju bra inläggsläge också. Dieng. Skogmoen. Finns ju ingen på vänsterkanten heller. Jarnvik. Snyggt. Bra gjort Jarnvik. Skjut! Bra jobbat. Jättefin löpning av Jarnvik. Jarnvik är riktigt duktig. Hörna för mottagaren. Langfeldt. Skogmoen. Langfeldt. Press i mitten. Loppar inte upp. Telela hoppar inte. Gäng. Jarnvik. Jarnvik! Färgblad. Snyggt spelat! Langfeldt! 2-0! Vilket spel av Motala. Vilket fantastiskt spel av Motala. Det där gick väldigt snabbt. De passningarna, kolla de passningarna. Så fort de gick. Kolla den passningen där. Till Karblad. Till Vilches. Till Langfeldt som står upp rakt upp i krysset. Det där är vackert. Det där är vacker fotboll. Och där utnyttjar vi verkligen att vi vänder på spelet till bollen. Alltså byter kant på bollen. Vi är duktiga på att byta kant med bollen. Och det skapar jättemycket yta. Riktigt, riktigt snyggt gjort av Motala. Langfeldt. Jarnvik har ju skottläge. Kärblad. Det känns som att Langfeldt, han kommer in mer och mer i rollen. Santoya, och där är vi 3-0. Perez. Äntligen gör Perez 3-0. Perez gör äntligen mål. Det behöver han. Han behöver komma igång med sitt målskytte, för han är så vass. Det här är en bra match att få mycket läge nu då. Men straffsituation där, men Perez står in bollen, så det är helt okej. Okay. 0-3 i första halvlek, riktigt fint. Nu har ju de en utvisad visserligen, men jag hade ändå gjort 1-0 innan dess. Så att bra ändå, peka på, jag är nöjd. Jag kan inte säga någonting annat, jag är nöjd, fortsätt så här. Det här ska ju vara en nolla till. Alltså det ska till något, en fast situation i så fall. Något spelmål ska de inte få till, för att Göteborg, Malmö 1-1. Göteborg kvitterar. Vi måste hålla tätt bakåt. Det här är snyggt. Skogmoen. Santoya. Langfeldt. Langfeldt är ju en kopia av Jarnvik i statsen. Är han riktigt bra. Langfeldt. Santoya. Karblad. In i mitten. Skogmoen. Ska vi vända med bollen igen. Vi har en Jarnvik där ute. Kan vända med bollen igen. Jajamän, bort till stolpen. Kom igen nu då. Återigen, vi vänder med bollen igen. Vi skapar jätteyta när vi vänder på spelet. Från högerback till vänsterback och tillbaka. Vi skapar jättemycket yta. Kom igen på nu. Det är bra. Alltså kan vi fortsätta det i spelet mot andra lag. Då kommer vi göra mycket mål, för att vi spelar runt försvararna på ett jättefint sätt.
Langfelt, Skogmoen. Langfelt, inlägg. Perez! Santoya! Det var något som hände i matchen mellan Malmö och Göteborg, tror jag. Någonting för Malmö. Jag vet inte om de missar straff kanske. Perez då. Perez. Yes, där kom den. 4-0. Perez sätter friläge. Och det är det jag menar. När Perez kommer fri så gör han ofta mål. Det är väldigt, väldigt sällan han missar. Det är när han inte är i form. Och nu så verkar han kommit in. Nu har han gjort 2 mål. Han kan ha gjort 3 också. För han hade fint läge förut. Men jättefint. Vilken passning av Langfeld till Perez som enkelt säkert slår in bollen till 4-0 borta mot Bromma pojkarna. Det här är ju jättebra för vår målskillnad. Och sitta självmål 87. Det är 2-2 i den matchen mellan Göteborg och Malmö. Har han förmottagare Langfeld. Skogmoen. Den tar målvakten. Ja, de måste slå ut den långt för de har inga spelare. En lång spelare, en kan. Jättelång spelare. Så ut närmare 2 meter. Där är jag snyggt. Ingen i mitten för mig. Så ta bollen. Bra där. Då måste vi ut och täcka. Ut tar vi på bollen. Au! Rönning. Vilken räddning. Malmö 1-2 och så blir det 2-2. Där är vi 2-2. Det är en bra. Nu då Langfeld. Du är snabb. Ah! Ja, det är frisback. Bra. 76 matchminuten. Jag tycker att jag är nöjd så här långt. Riktigt bra. Ska se. 64, 67, 66. Ska vi byta ut. Vi byter ut Santoya och in med Haftar och sen kan få spela en gång. Anfall. Karblad ut. In med Vera. Vi byter in Rojo ut med Langfeld. Vi gör de 3 byterna. Nu ska vi göra mer byter kanske. Skogmoen ut. In med Ung då. Det är 4 byten. Vi byter ut Janvik också. Det är lika bra. Vi har 4-0 ändå. Så att, in med Tingsta så får han träna ytterligare som back. Har vi gjort alla 5 byten. Djurgården tar ledningen i 71 minuten. Så jäkla typiskt. Tingsta med inlägg. Den där kan alltså riktigt lång alltså. Han måste vara närmare 2 meter. Centralbacken där de har. Riktigt lång. Måste på honom där. Självmål! Dieng. Dieng, nu har det inte självmål men Dieng passar hem till målvakten som, central mittfält är han. 1,87. Han känns som att det var ett lätt 2 meter. Han såg jättestor ut. Kanske vägde mycket. 86 bara.
Jag vet inte varför han ser så stor ut. Han ser jättestor ut. Så på dem där grabbar. Den hinner vi. Bra. Från början, från början. 8:e matchminuten. Det hade varit bra om Helsingborg hade kunnat gjort 1-1 nu. Ja, ung. Åh, Tingsta! Oh! Vilken passning av ung till Tingsta som är helt ren. Aftonsen. Följer med bollen. Rojo. Aung. Fin löp nu Aung. Aftonsen! Det är bra, det är bra. Jag hyllar laget. Se om vi hinner göra. Sen kan vi släppa in ett mål bara. Det vill jag inte. Bra rörning. Aftonsen. Härligt, vi tar en säker 4-1 vinst. Det där var bra. Ska se, uppdatera hur det ser det går i de andra matcherna. 2 assist, 1 mål av Langfield. Riktigt bra. Så. Är match mot Göteborg nästa gång då. Så Malmö spelar lika 2-2 och Djurgården spelar lika mot Helsingborg. Och det är inte sant. Djurgården tappar. Ah, herregud. Det där måste varit i absolut sista minuterna. 90-50 minuten fick de straff. Oh. 90-50 minuten fick Helsingborg straff. Vi kollar på den straffen. Aj, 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 aj. Aj, fy fan vad skönt. Båda med toppkonkurrenten tappar 2 poäng. Riktigt viktigt. Motala tar 2 poäng på både Malmö och Djurgården. Här. Så vi leder med 2 poäng över Malmö och 5 poäng över Hammarby och 6 poäng över Trelleborg och 7 poäng över Djurgården. Vi har 12 plusmål, vi har 6 plusmål mer än 2:an Malmö FF. Jag tycker vi har öppnat
kanonstarkt i år. Lite vanskligt första matchen så där. Det gick det loss till slut, men ja. Det är tufft. Och nu möter vi Göteborg, de som då spelar lika mot Malmö FF, så att det är ingen lätt match det heller. Så är det ju. Träning, vila 3 dagar. Och resten får vi väl träna på, tänkte jag. Ska se vad vi tränar här då. Vi är där nu. Kan vi köra... Vi kör anfallsspel, målgörande. Nu kan vi köra lite försvarsspel. Nu måste vi köra lite fasta situationer. Fasta situationer igen tror jag vi kör. Vi kör lite försvarsspel. Och sen kör vi lite anfallsspel. Målgörande. Ja, nästa match är Göteborg. Sen blir det Malmö FF. Det blir en tuff match. Teknik, målgörande. Så. Ja, vad tycker ni om allsvenska säsongen så här långt? Jag tycker det är riktigt bra än så länge. Jag är nöjd. Jag är jättenöjd än så länge. Ja. Kanoninledning tycker jag än så länge. Faktiskt. 6 mål på 14 matcher har han gjort, Perez. I ligan har han gjort 2 mål på 5 matcher. Men 3 poäng totalt sett på 5 matcher. Det börjar komma upp. Santoyo har gjort 3 poäng på 2 matcher. Det börjar komma upp där också. Så vi börjar. Och Janvik då? Jo, han har gjort 3 mål på 5 matcher. Inga assisten. Det är lite förvånande faktiskt. Langfeld. 5 poäng. 4 assist och 1 mål på 3 matcher. Riktigt stark. Vi ser ju hans alltså kvaliteter här. Jämför med Janvik. Janvik är fortfarande bättre. Men lika där. Där är Janvik bättre. Där är bättre. Där är han bättre. Lika. Så det är ändå 4 saker som man är lika med. Sen skiljer det några poäng mellan de här. Men ja. Som sagt var han 1 år yngre också. 18 år gammal. 19 år gammal. Så att... Ja, med tiden så tror jag att Langfield kommer kunna bli riktigt bra. Langfield är värd uppåt 56 miljoner. Han köptes in för 35. Kontrakt är skrivet på typ 40 plus 3 år plus 5 och inga klausuler, så att det är kanon. Ska vi se om vi kan gå in på övergångar. 11, 3, 6, 7. Har vi några klausuler vi kan köpa in, tro? Ut. Vi kan köpa så ska. Han ser inte bra ut. Vi har inga vi kan köpa ut. Det är lite tråkigt faktiskt. Ingen av dem vill sälja sina klausuler. Helge har ju också en klausul som jag skulle köpa ut. En 5% klausul. Ska vi se. Har ens... Jag kanske redan... Jo, där har Langfeld 5%. Leo har... Ja, just det. 30% där. Han är väl den enda av startspelarna som har en... Som är ändå som är den bästa liksom, som har någon form av klausul. Faktiskt. Kvar att köpa ut. Annars är det... De flesta största spelarna har redan klausulerna utköpta. Vilket innebär att alla pengar går till Motala. Yes, det var allt för den här streamen som sagt var. Tack för att ni kollade. Och ja. Skriv vad ni tyckte och tänkte. Och gilla klippet. Om ni tyckte det var bra så... Ses vi snart igen. Och nu börjar det ju närma sig stormatch. Det är Göteborg först.
som spelar 2-2 mot Malmö FF, och de möter vi näst på tur, och efter det sen så möter vi Malmö FF. Men hemmamatch nästa gång mot Göteborg. Tack för att ni kollade. Hej!